ladda in det så vi får en garageband. Hur mycket får man slita strängarna när de är typ två år gamla och sådär? Men det blir ju perkussivt också. Det är två inspelningar. Ja, just det. Eftersom man är amatör så då går det bara att göra sådär när man känner att man är bra. Alltså det, men sen har man ju läst intervjuer och sett sådär att det är ju, det är tydligen någonting som alla måste pumpa sig upp till för att skapa. Det är ganska vanligt i alla fall. Det är, oavsett om man skriver eller om man, vad fan man än gör. Och ibland så får man det gratis i något ögonblick när man inte ens var beredd på att det skulle ske någonting. Så råkar man sätta sig ner och så är man igång. Ja, ja. Men då har man allting, då är man beredd på det viset. Med prylarna och det, eller? Ja, det är ju viktigt. Mm. Ja, så är det. Så kommer jag. Jag kan gå upp till dig. Jaha, digga. Det här har jag aldrig testat. Ska man inte gå god igen då? Och där är jag, alkoholisten. Så, och så stopp. Och nu är det låst här då. Så nu kan jag inte gå emellan, men jag kan starta då. Ja, det är ju bara jag gör till dig. Det här har jag aldrig testat. Ska man gå igen då? Där är jag, bristen. Så stopp. Just det, vi klippte av en sån. Sådär. Ja, det är väldigt tomt där. Ja, det är fett. Det är lite konstigt. Don't say. Som slänger väl. Don't say. Det är bara att kasta bort. Det är bara att spara. Fast det knäppar där. Det där var hans. Okej. Då ska vi göra ett nytt försök. Om vi inte kan hitta. Fan, jag är irriterad. Jag tror att import kronan går. Och det har jag gjort. Nu. Okej, då börjar jag nu. Och jag ser, här kommer det. Ja, där kommer det. Fast nu ser det ju fortfarande ut som en stereo. Men nu kommer det alltså bara komma som en enkel. Ja. Och fortfarande ingen medhörning. Nej. Nej, det är det som väldigt frustrerande. Intressant. Ja, du vet ju inte vart du gick in. Men det här är så. Det är skitigt. Oj, den här är höjt. Tycker jag. Ja, det är konstigt fel. Ja. Det är skummat lite. Ja, men jag vet inte vad jag skulle ficka. Nej, det här går inte. Inte med tanke på hur det använder. Så måste jag säga att det är mycket intressant. Är det övertoner där? Jag vet faktiskt inte, det ser väldigt skumt ut. Det måste vara i anslaget på tangenterna. Ja, jag ändrar den igen. Ja. Här någonstans tycker jag verkligen att det är en skit. Ja, men här börjar jag just, här börjar jag komma in. Ja. Vi ska se om den distar något. Nej, det är ingen fara. Man kan faktiskt röda upp det. Men det där tycker jag är klart intressant. Hur geografiskt det ser ut. Det här vet jag inte om. Vi får bestämma.
Substance.